Välkommen till den här ukulelekursen. Du kommer att få lära dig de vanligaste ackorden på ukulele. Och Vi kommer att bygga på så att när du har gått igenom de här ackorden så kommer du att kunna spela de vanligaste låtarna. Och du kommer även få lära dig hur man kompar med högerhanden för att få till det rätta svänget på ukulelen. Så lycka till!